going to start to apologize to you, Yumi, not to do this in English, because it's okay. I'm going to do this in Swedish. It's much easier. You can read the subtitles later on. I promise. Jag heter Jesper Odenberg och jag kommer att parkera här. Nej, då säger du inte. Jag sitter i rullstol som du ser på grund av en CP-skada. Men jag är inte CP-skadad. Jag har en CP-skada. Jag är Jesper Odenberg. Det är skillnad. Vad gör jag här? Jo, det ska jag tala om. Jag är antirasist och antihomofob. Och jag är för mänskliga rättigheter. Jag är också utsatt av rasistiska grupper, inte minst på nätet. På Twitter har jag blivit utsatt flera gånger. Och det är inte så jättebra argument de kommer med. De är ganska låga. De kallar mig för nerbajsad rullstolsmongo. Och säger man så, då är det inte mycket att komma med. Nej. Jag ska prata lite om mänskliga rättigheter utifrån mitt perspektiv. Eller den gruppen jag tillhör. Och jag tänker närmast på personlig assistans och tillgänglighet för alla. Och när jag säger tillgänglighet för alla så menar jag alla. Jag menar inte bara för oss som sitter i rullstol, utan jag menar alla. Och personlig assistans, LSS, finns det en lag som heter lagen om stöd och service till vissa funktionshinder. Inte alla. Jag skulle gärna vilja utöka den lagen så det även gällde folk med ADHD, Asperger. Utan det är mest personliga stöds får man om funktionshindret syns. Den lagen kom 1994. Och det var en revolution för oss som helt plötsligt blev fria. Jag vet en kille som aldrig hade varit på krogen innan 94. Han var 25 år då. Han hade bara gått på krogen med sina föräldrar tidigare. Och det är inte så kul. Så att han schemalade assistenterna efter krogbesök. Så han gick på krogen hela tiden. Ett halvår senare så ringde han till sitt assistansbolag och sa: jag orkar inte längre. Jag orkar inte gå på krogen längre. Vi måste lägga om schemat. Igen. Men jag har assistenter dygnet runt.
varje dag. För annars klarar jag mig inte. Hade jag inte haft personlig assistans så hade jag inte kunnat vara här. Och det var då en folkpartistisk partiledare som kom med lagförslaget som heter Bengt Westerberg. Det är jag väldigt tacksam för att han gjorde det. Han var tillika dåvarande socialminister. Så började jag tänka häromdagen. Tänk om dagens folkpartiledning hade kommit med ett lagförslag om för funktionshindrade. Det första de hade gjort då, tror jag, det är att lagstifta bort själva funktionshindret. Samt införa artikulationstest för alla oss som trots allt hade velat behålla våra rullstolar. Men jag har alltså sönder, de hjälper mig med allting. De hjälper mig med avklädning, påklädning, läggning, uppstigning. De sjunger till och med när jag är i duschen. Det är bra. Häromkvällen så jag hade lagt mig, så eftersom min assistent har så kallat sovande jour, vilket innebär att de får betalt om jag behöver väcka dem på nätet. Och jag hade fått hjälp att lägga mig, och när jag låg i sängen så hörde jag att min personlig assistent som jobbade då gick in på toaletten för att göra sig själv i ordning för kvällen. Men när jag ligger där i sängen så hör jag att han går in på badrummet, och så hör jag att han låser dörren. Och jag tänkte, pucko. Så varför jävlas med honom? Så kastade jag mig upp ur sängen, kröp ut ur mitt sovrum, fortsatte hasa mig ut genom köket, ut i vardagsrummet, krälade hela vardagsrummet, ut i hallen, la mig utanför vardagsdörren och kikade in i den springa som är mellan tröskeln och dörren. Och så jag ser vad du gör. Så det är jag. jag har alltid haft assistenter. Jag hade assistenter i skolan också. Men då hette det elevassistenter. Och det var ofta gamla tanter. Jag är nämligen inte uppfostrad av bara mina föräldrar. Jag har nämligen bott på institutioner institution från och till. Jag kom här i Göteborg. Jag kom dit första gången jag var 8 månader. Och jag lämnade stället när jag var, skulle fylla 17. Och då var det också bara tanter. Tanter med knut i nacken. Och när jag gick i skolan så hade jag en gammal tant. Som var min assistent i 6 år. Hon var väldigt snäll. Hon var så snäll så att hon hjälpte mig på proven. Inte medvetet, men att jag lärde känna henne så pass väl så att om jag sa något som var fel så tittade jag på henne. Och så går det på ett speciellt sätt, så visste jag att det var fel, och då ändrade jag mig fort som var rädd. Sen på högstadiet
så hade jag en annan gammal tant. Hon var ännu snällare. Hon hjälpte mig att laga mat på hemkunskap. För de vågade inte ha en spastiker vid en varm spis. Vilket är dumt, för idag lagar jag mat. Idag lagar jag all min mat själv. Och sen så insåg jag efter några år att det finns fem grupper i Sverige idag som är utsatta för samma typ av förtryck och diskriminering. Och det är invandrare. Och det är HBTQ-personer. Och det är funktionshindrade. Och det är kvinnor. Och det är gamla människor. Och då började jag jobba politiskt. Först fick jag jobb som politisk rådgivare eller sakkunnig hos dåvarande socialminister Lars Engqvist, för att han skulle då lägga en tillgänglighetsplan som skulle vara färdigt 2010. Det är 2012 nu. Det är inte färdigt. Man har inte ens börjat. Och sen han sa så här: Jesper, ska du inte ge dig in i politiken? Nej, jag sa, det är ingenting för mig. Ja, men du kan ju få börja jobba hos mig då, som politisk sakkunnig i tillgänglighetsfrågor. Är du socialdemokrat? Nej. Så det är jag inte. Vad är du då? Så hade jag oberoende socialist, sa jag, eftersom socialdemokraterna fortfarande då, detta var 2002. Eftersom socialdemokraterna fortfarande ser sig som ett socialistiskt parti, så kan jag åkte med honom på en valturné 2002. Och sen började jag jobba som politisk rådgivare, vill jag säga, istället i tillgänglighetsfrågor. Jag jobbade där ett år ungefär, tror jag. Och sen har jag gett mig in i politiken igen. Jag har fått ta vissa debatt. Jag tog en debatt med Sverigedemokraternas partisekreterare Björn Söder i Almedalen för 2011. Och det var intressant. Han pratade inte om invändningen någonting. Han pratade om att Sverigedemokraterna är emot abort. Sverigedemokraterna är emot homoäktenskap. Sverigedemokraterna är för tvångssterilisering på människor som byter kön. Och då slog det mig att då handlar det inte bara om invandringen, utan då handlar det om människosyn. Eller hur? Och jag kommer att fortsätta jobba mot rasism och fascism och trångsynthet så länge jag orkar och kan och lever. Bara så ni vet. Tack för mig, Jesper Odeberg heter jag.